Hej allihopa och välkomna till en ny video med oss Martina och Hans. Idag så tänkte vi fortsätta med del 2 när det gäller själsgrupper och idag ska vi prata om 2 stycken själsgrupper, nämligen The Arcturians och Mintaka Souls. Så det kommer bli väldigt spännande. Och för dig som är ny på kanalen så prenumerera jättegärna så att du får uppdateringar om ni har gjort nya videos. Och så kan vi också nå ut till fler människor med det som vi gör. Och vi jobbar för att hjälpa människor att släppa gammalt. Vi jobbar för att inspirera människor. Vi jobbar med läkning, vägledning och vi har också en hel del tjänster för dig som är gammal själ. Stjärnfrö, tvillingsjäl, empat, högkänslig. Så om du är intresserad av att få hjälp på din resa så ta gärna en titt i kommentarsfältet på våra länkar där. Så häng kvar! Idag så tänkte vi ta upp och prata om 2 spännande själsgrupper, The Arcturians och The Mintakan Souls. Och vi börjar med The Arcturians, vilket är en väldigt intressant själsgrupp och lite annorlunda. Och det här är en lite mer ovanlig själsgrupp här på jorden. Det är inte så många från den här planeten som är inkarnerade idag på jorden som det är exempelvis från Plejaderna eller Sirius. Och The Arcturians har sin hemmaplats eller sitt ursprung på stjärnan eller planeten Arcturus. Och det här är en väldigt högt utvecklad själsgrupp och de har i grund och botten en väldigt hög vibration, en hög energi och man brukar säga att den här vibrationen ligger någonstans i den 7:e dimensionen. Och på grund av att de har den här höga grundfrekvensen så är det en väldigt stor kontrast för dem att inkarnera här på jorden då man kan säga att vi lever ungefär mellan 3D och 5D här på jorden. Så för dem att hoppa ner här på jorden är en väldigt stor kontrast och det gör att väldigt många från just Arcturus håller sig i högre dimensioner och helt enkelt hjälper till att stötta därifrån. Och vi har väldigt många just arcturianer eller själar från Arcturus som är med och stöttar jorden idag från högre dimensioner. Men ni kanske har hört talas om att man kan se skepp, att man kan få till sig bilder eller symboler i form av skepp. Och vad vi har fått information kring så jobbar de här från Arcturians väldigt mycket olika skepp som är utplacerade och de hjälper jorden på väldigt många olika sätt idag när det handlar väldigt mycket om det här med mörker och ljus. Så man kan säga att de, liksom solen sprider ljus över jorden så hjälper de här grupperna till att föra in mycket högfrekvent ljusenergi här på jorden som hjälper till att eliminera mörker och att rensa bort väldigt mycket mörker. Så de har viktiga uppdrag på andra sidan och i andra dimensioner som de hjälper oss med. Och det här är också en grupp som vi själva är mycket med. Som vi tar hjälp av när vi är inne och rensar mycket mörk energi och också när vi vill ha hjälp med väldigt kraftfull healing. Så vad kan vi säga mer om den här gruppen? Ja, dessa skälade ofta till sig, alltså inom yrken andlighet och det teknologiska, så man kan säga att de är väldigt andligt utvecklade. Och de är väldigt mycket i teknologin och det här är inga motsatser. Det är det som är så häftigt med det här. Det är det att allting kommer från en högre källa, man får information. Och då använder den här gruppen den informationen och tankar ner och sen går de in i högteknologiska yrken och skapar enormt mycket saker. Så att de kämpar ibland med i det andliga eller teknologiska. De kan lära oss väldigt mycket. Idag är det väldigt uppdelat. Vi har de andliga personerna på jorden och vi har de som håller på med teknologi. Man brukar ibland säga så här att det vetenskapliga inte går ihop med det andliga. Men egentligen den här gruppen har insett det att när man tankar ner information från de här högre dimensionerna så kan man kombinera det här på allra bästa sätt. Och egentligen är teknologin en produkt egentligen av de här andliga informationen de har fått. Så det är väldigt kraftfullt. Sen är också så att de här människorna, de
dras till yrken. Det kan vara läkare, det kan vara andliga ledare, det kan vara vetenskapsmän. Så det är en väldigt bred grupp som kan hamna på väldigt många olika ställen. Den här gruppen trivs också mest för sig själv eller mindre grupper. De känner sig väldigt annorlunda. De känner, men vad är det med mig? För att deras verklighet är ju deras verklighet. Och de förstår sig inte riktigt på allt omkring som händer. Så ibland kan man känna, men det är något konstigt med mig. Men det är absolut inget konstigt med dig om du är en aktuarian. Det är fantastiska egenskaper du bär på. De är också starka ledare och lärare i sin kraft. Men när de inte är sin kraft så omvandlas det här till en person som faktiskt inte klarar av väldigt mycket saker. Så man har ofta personen i sin kraft som starseed. Och när inte personen är i sin kraft så blir det precis tvärtom. Det blir någonting som i många fall kan bli väldigt destruktivt. Det som också är intressant med den här gruppen är att många stora saker som har hänt på jorden, man kan säga underverk, till exempel pyramiderna i Egypten har skapats av denna grupp. De har fått till sig information hur man ska bygga en pyramid, vilket är block på, alltså det är ju så enormt tunga saker att det går inte bara med tankens kraft att förstå hur man gör. Tanka ner den här informationen och fått de här pyramiderna att stå på det sättet de gör. Och många andra teknologiska uppfinningar som finns idag är skapade från denna grupp människor. Precis, så att de är väldigt, väldigt utvecklade inom både det här tekniska, inom det andliga och kan, som du säger, dras väldigt mycket till de här olika platserna också. Det kan vara inom matematik, geometri, och väldigt ofta så har dessa själar en stark längtan efter att sprida ljus, men också att sprida kunskap, att verkligen lära människor högteknologiska lösningar, att komma framåt i utvecklingen så att man ska kunna avancera på olika sätt i livet. Så att det är en väldigt speciell grupp själar, och de har väldigt, väldigt mycket som de kan bidra med här på jorden. Och som jag var inne lite på så jobbar de också väldigt mycket från andra dimensioner. Och vi har fått till oss att man kan kalla dem för jordens beskyddare. Så de är med och skyddar oss, men inte bara oss människor, utan de hjälper också till att skydda djur, natur, växter. Så de bidrar med väldigt mycket healing till hela planeten och bidrar med väldigt, väldigt mycket ljus och villkorslös kärlek. Och på grund av att den här gruppen själar har en väldigt, väldigt hög energisammansättning i grunden, så kan det vara väldigt svårt för dem att akklimatisera sig eller anpassa sig här på jorden. De kan ha ganska svårt med det här med känslor, de kan ha svårt med ljus, ljud, de kan vara väldigt känsliga för olika saker som händer omkring, vilket gör att de ofta som sagt drar sig undan lite och trivs bra med att vara själva. Och de kan uppfattas som lite, jag ska inte säga märkliga, för det kanske inte är så positivt, men de kan uppfattas som lite märkliga just för att de är väldigt olika många andra så kallade normala människor som lever här på jorden. De har sitt eget uttryck, de har lite sitt eget sätt att fungera, och de kan uppfattas som lite, jag ska inte säga egobaserade, för att de har otroligt, otroligt mycket kärlek och de är väldigt ödmjuka, men de kan uppfattas lite som inne i sin egen värld, kan man säga. De är lite inne i sitt, och de kan ha lite svårt just det här med att hantera det här med känslor och den fysiska kroppen. Och det beror också på att många från den här gruppen inte har haft så många inkarnationer här på jorden. Många grupper av stjärnfrön har haft väldigt många, många liv här på jorden och på så sätt anpassat sig väldigt mycket efter den fysiska kroppen, men den här gruppen av själar inkarnerar inte så ofta, så att när de väl gör det så är det ganska utmanande för dem att vara i den fysiska kroppen. Och det här gör också att många av dessa själar har otroligt svårt att jorda sig och vara i kontakt med jorden och att ha balans i sina lägre chakran, rotchakrat, earthstar-chakrat. Så många av de här själarna är väldigt mycket här uppe i högre energier i sina övre chakran, så det är väldigt mycket aktivitet här uppe. Och ofta jättesvårt för att verkligen jorda sig. Och det gör också att de kan uppfattas som lite disträ ibland och lite överallt. Så det är en utmaning som de här själarna kan behöva jobba med. Att verkligen komma ner, jorda sig och hitta det här lugnet. Och när de gör det så kan de bidra med otroligt mycket hjälp, visdom, healing och kunskap till andra människor. Ja, och den här gruppen är ju väldigt, väldigt stark på healing, har väldigt mycket välutvecklade andliga förmågor.
En är den här kanaliseringsförmågan. Det är ju så att vissa kan ju kanalisera och tänka, nu ska jag kanalisera. Men den här gruppen också kanaliserar på automatik. Så det kanske är att man får en idé, så här ska jag göra, den här uppföljningen ska jag skapa, eller det här ska jag bygga upp. Och då är den här kanalisering. Kanalisering är inte bara att man nu bestämmer sig, nu ska jag kanalisera, utan det är när man får information som är utanför den kunskapen som oftast finns redan nu. Man kan även kanalisera ner kunskap som redan finns. Men det är väldigt mycket att man kanaliserar en ny kunskap. Och då kan det vara människor på olika delar av jorden som kanaliserar samtidigt. Det kan man ju se ibland att uppfinningar uppstår på många olika ställen i världen. Och då är det sån här information, till exempel som Arcturians gör, att de kanaliserar ner den här informationen. Kan ha en person i Sverige, en i Kina, en i Sydamerika, som alla har den här förmågan att kanalisera ner och bli väldigt, väldigt kraftfullt. Också en väldigt stark telepatisk förmåga. Det innebär att de kan verkligen kommunicera på distans med andra människor. Och när man har den här telepatiska förmågan är det ju också en inkännande förmåga vad andra människor bär på. Så man kan förstå om den här kunskapen har den personen, hur kan jag använda den? Så det är inte bara att man får kanalisering uppifrån, utan man kan också ha telepatisk förmåga med andra människor. Också aktörens emellan kan ju skapa det här. Och som Martina nämnde ibland, kan verka lite märkligt. Det är inte högmod, utan de har ju en typ av information. De är ju vetare på väldigt speciella områden. Och ibland undrar, varför vet de det där? Vad är med dem? Varför är de så konstiga? Varför vill de vara för sig själva? Men de gör det inte av högmod, utan de gör det egentligen av kunskap och ren kärlek. Så att egentligen alla människor behöver vara tillåta att alla är precis som de är. Kännetecknen kan man säga, långa, smala, alla behöver inte vara det, men långa, smala, lite ovanliga ögon. Och ibland kan jag ha sett sådana här bilder på rymdskepp som är redaktören, så det är inte hur personen ser ut här, men det man får en känsla lite hur de kan se ut. Så ibland har man hört så här, hör du ser ut som en aktörien och sådär. Man kan skratta lite åt det, men det finns någonting i det. Och som sagt, den här gruppen är jätteviktig. Det är väldigt viktigt att värna om alla de här stasisgrupperna så att de får stiga fram och stå i sin kraft. För får inte den här gruppen stå i sin kraft, då kan de inte skapa saker som är helt nya. Då kan man inte hjälpa jorden att bli en bättre plats. Precis, och det sista vi vill säga om den här gruppen, som sagt, vi tar mycket hjälp av dem nu, vi jobbar mycket med dem. Och vi vill också säga att ni också kan ta hjälp av den här gruppen, och de vill förmedla till er att ni kan ta hjälp av dem jättemycket just nu när det gäller att verkligen omvandla och rensa mörker. Och man kan be, när det gäller att rensa mörker här på jorden, så kan man be egentligen, man kan be sitt högre jag, man kan be vilken guide som helst. Men just Arcturians är väldigt kraftfulla när det gäller det här med mörkerarbete och ljusarbete, så be gärna dem att komma till dig och hjälpa till att rensa och verkligen omvandla mörk energi. Det kan vara i din lägenhet, det kan vara inom dig och så vidare. Så väldigt mycket att rensa mörker och omvandla mörker till ljus. Och också om du kämpar väldigt mycket nu med fysiska eller emotionella problem, så be också dem att komma till dig och hjälpa till. För de har en väldigt välutvecklad healingkraft och healingförmågor. Och i och med att de har sin hemmavist i väldigt höga dimensioner, så har de fantastiska förmågor att hjälpa oss väldigt mycket här nu på jorden. Så det var lite om den gruppen. Och nu kommer vi till nästa grupp, som är The Mintakan Souls. Den här gruppen kommer från en stjärna eller en planet som kallas Mintaka. Och till skillnad mot The Arcturians så har den här gruppen av själar levt väldigt många liv här på jorden. Man kan säga att det är en av de första själsgrupperna eller starseedsgrupperna som faktiskt började inkarnera här på jorden. Så de har varit med under väldigt lång tid. Och det gör att många av de här själarna har börjat anpassa sig väldigt mycket efter det här livet eller den här planeten, och vissa kan till och med känna sig alltså ganska hemma här, fast de kan tycka vissa saker är väldigt utmanande. Och man kan säga om den här själsgruppen är att de kommer från en planet där allt har varit väldigt kärleksfullt. Man kan säga att de kommer från en
ett ställe som har varit väldigt utopiskt, har varit väldigt mycket ljus, kärlek, mycket vatten, en vattenvärld. Och det här har den här gruppen själar med sig väldigt mycket inom sig. De har väldigt stark koppling och de har nära till sitt inre ljus. Och det gör att den här gruppen av själar har väldigt svårt för att förstå sig på all form av negativitet och mörker. De har jättesvårt att förstå sig på hur man kan vara elak och de har jättesvårt att förstå sig på hur man kan behandla andra människor illa. Och de har väldigt svårt själva för att medvetet gå in och verkligen skada någon. De har svårt för att ljuga. Så det här är någonting som verkligen kännetecknar den här gruppen, att de är så kallat genomgoda på det sättet. De kommer ta ställning för det goda. Så det är en väldigt, väldigt fin själsgrupp på det sättet. Alla är fina. Men de är väldigt, ofta väldigt mjuka, fina och de utmärker sig ofta just för att de är väldigt, ja, väldigt genomsnälla helt enkelt. Ja, och de här bär på mycket kunskap och väldigt snabbtänkta. Så det är också en informationsbank som det tankas ner information. Och sen har de snabba idéer och snabba beslut. Och det här är något väldigt, väldigt bra, att kunna hjälpa människor med väldigt mycket problemlösningar som behöver ske här på jorden. Så de här drar sig väldigt mycket till yrken som kan vara till exempel hjälpa människor i nöd som läkare. Det kan också vara andra typer av jobb. Men just att verkligen ha den här hjälpande hand. De här grupperna är också, man kan säga att de är väldigt, väldigt intelligenten, och de kan också ta någonting från ingenting till att skapa någonting. Så plötsligt bara, men hur händer det där? Jo, men från ingenting till någon liten grej kan de skapa något väldigt, väldigt stort. Och det finns alltid omtanke. Det finns alltid omtanke för andra människor. Hallå, hur kan jag hjälpa till? Och den här gruppen kan ju många gånger då få problem med andra människor, att när de är så snälla så kan man inte säga, men de här är så snälla. Och jag känner att om jag bara pratar på så kommer inte den här personen få ta plats. Så det är väldigt, väldigt viktigt att tillåta människor från den här gruppen att verkligen få vara sin kraft. Och eftersom de är väldigt mycket för den här ovillkorliga kärleken och alla har lika värde. När de inte får vara det så känner de sig ofta väldigt små och inte viktiga. Men får de vara en grupp där folk bara accepterar dem precis som de är, då kommer de här förmågan upp till ytan och det blir väldigt, väldigt varmt. De kommer att se grupper till exempel, kommer alltid se personer, den där personen är utsatt, den här personen behöver min hjälp. Och då kommer de gå in och hjälpa, inte för att de måste, det är inte det här du vet, man måste ta ansvar för någon annan, utan jag vill hjälpa den här personen. Så de ser helheten i grupperna, vem kan jag hjälpa så att de faktiskt mår bättre i den här gruppen överhuvudtaget. I klassrummet, på jobbet och vad det än är. Så det är väldigt, väldigt kraftfullt att faktiskt göra den här jorden till en bättre plats. Som sagt, den här godtroheten har de blivit utnyttjat väldigt mycket och hamnat också i situationer där de blivit väldigt illa behandlade. För att man känner att den här personen kommer göra vad som helst för att hjälpa till, så vi kan faktiskt utnyttja den här personen i många lägen. Och de används ofta, tidigare har man reinkarnerats mycket i slaveri och man kan säga att det är arbetshästar, de har en enorm kapacitet. De kan ju tänka sig till så snabba lösningar snabbt, de har en väldigt snabb arbetskapacitet. Men ofta är de väldigt, väldigt lugna och trygga i sig själva. Och de har förmågan att omvandla ett rum med lågfrekvent tung energi till högfrekvent bara genom deras närvaro. För folk känner deras snällhet och godhet i det rummet. Precis, så utmaningen för den här själen är just att verkligen att ha den här synen på ljus och kärlek, att ha den här hjälpsamheten och verkligen hjälpa människor. Men att också bara vara medveten om att vissa människor inte kanske är så goda tillbaka, så att man inte låter sig själv bli överkörd eller illa behandlad på det sättet. Så det handlar mycket om att hitta den här, att ändå stå upp för sig själv men ändå ha kvar den här fantastiska gåvan. För deras gåva är verkligen det här att de ser ljuset i alla, de ser potentialen i alla människor. Du kan ta vilken människa som helst så kommer de se potentialet och det ljusa hos den här människan. Och om de skulle ha ett uttryck så skulle det vara någonting i stil med light is all there is, så att ljuset är det som är och det andra,
det andra är ingenting som man ska lägga fokus på. Så att det är väldigt mycket fokus på det här ljusa och kärleksfulla. Och det som är lite intressant också med den här gruppen som skiljer sig lite från andra, det är att de har en väldigt stark relation till vatten, och det beror på att det finns väldigt mycket vatten eller har funnits mycket vatten där de kommer ifrån. De har ofta en väldigt stark relation till vatten, antingen att de har väldigt mycket kärlek för vatten, och det är det vanligaste att de dras väldigt mycket till vatten. De kan kanske till och med drömma om vatten och kanske vill bo nära vatten, eller så vill de hålla på med någon aktivitet där de är mycket i vatten, exempelvis simma mycket eller hålla på med surfing. Så det finns ofta en stark dragning till att ha vatten väldigt nära, och när de är nära vatten så får de också ofta hjälp att aktivera sin själ och sitt inre jag. Så att ofta så brukar de dras väldigt mycket till vatten. Det kan också vara så att de har motsatsen, att man kanske har lite hatkärlek till vatten, eller att man kanske har utvecklat rädsla för vatten på grund av olika saker som har hänt. Så ofta så har man antingen eller, antingen en väldigt stark känsla för vatten eller rädsla för vatten, och man kan också ofta ha mycket rädsla för mörkt vatten. Så det här är också någonting som kännetecknar de här själarna. Mm. Jag känner att solen lyser rakt i mitt ansikte här. Ja, men det var lite de två grupperna. Det är två jättespännande grupper på olika sätt. Och som jag sagt, lyssna inte bara på det vi säger, utan ta in också lite energin och hur det känns. Och ibland behöver det inte alltid vara så att man känner att ja, men den här gruppen tillhör jag. Men det kan ändå ge en förståelse för lite hur de här olika grupperna verkar och hur de hjälper till här på jorden. Kanske känner du igen det här i någon av dina vänner eller familj, att ja, men den där själen är garanterat en mintaka. Själ. Så att det kan vara intressant att se lite, och är det så att det resonerar med dig, så lita på det som du känner i dig själv, att ja, men det här känner jag verkligen resonerar med mig. Och som jag sagt tidigare, vi kan ha stark koppling till flera olika själsgrupper. Det kan vara så att du har jättestark koppling till plejaderna, men att du också har en jättestark koppling med the Arcturians, och att ni på något sätt jobbar ihop, att ni har haft mycket samarbete ihop i andra dimensioner och så vidare. Så att det är inte så att man bara känner dragningen till en grupp och sen alla andra ingen koppling, utan man kan ha koppling till flera olika grupper. Och i det stora hela så är det så att allting hänger ihop, och vi har ju koppling med massa olika själar och massa olika grupper på många olika nivåer och existenser. Ja. Mm. Det var allt vi hade för idag, va? Ja. Mm. Så vi ses snart igen, och skriv gärna kommentarer om de här grupperna, om det är någonting ni känner igen eller någonting som ni tycker är extra intressant, så skriv jättegärna en kommentar. Ja, eller andra grupper ni vill att vi ska ta upp, skriv i kommentarer. Precis, vi har fått lite förslag på grupper, och vi kommer försöka beta av de här lite i ordningsföljd. Yes. More to come. Ha det så bra så länge. Hej då. Hej då.